lite snutande här. Men om ni har sett vår förra video. Vänta lite. Ser du som om jag bryr mig? Jag tänker att det börjar med förjävulen. Kommer jag lämna om 5 minuter? Jag har typ mycket om 5 minuter. Gud välsignar. Det här är inte ens uppoffran, det är en plikt här. Alla kristna ställt oss tillsammans och stått för evangeliet för Jesus Kristus. Hade djävulen vikt sig till slut. Men det är för att kristna kritiserar andra kristna, att vi dömer ut. Nej, vi älskar folk. Därför är vi redo att uppoffra även 6 timmar i en fyllocell. För att folk ska höra evangeliet. Så 5 minuter kör vi igen. Halleluja. Jesus är Gud. Amen. Thank you.
syn. Ni har en idé. Vi går dit och fortsätter predika. Dere, kom igen gubbar. Arme Jesus. Vi går upp. Och vi går till Kungsportplatsen. För att fortsätta vår predikan. Halleluja. Tänk så här. 6 timmar i fyllhuset är värt. De stod med min predikan där i 6 timmar. Vilken välsignelse. Halleluja. Amen. Jag vill inte, skriker han då. Ta med en på en torsdagkväll här, ja. om man kan, ja, komma in, ja, så kan vi be för han här, ja, också. Dan heter han. Han har ju varit narkoman som, ja, jag har varit en gång i tiden. Ja. Och han kör ju den vägen med spruta upp, va? Och det är ju inte bra, ja, i benen på det fel sättet. Och då har det bildat sår i ännu större då med skottskada. Ja, men jag kan ta hit han på torsdag. Ja, Johan, där är söt. Kolla. Johan, Roger. Han är från Rumänien. I love you. I love you too. Ja, han är jättesnäll. Halleluja. Halleluja. Ja, han är jättesnäll. Det är synd om de fattiga också. Ja, det är klart. I love you. I love you. Ha det gott. Gud välsigne dig. Och Gud välsigne er också. Ja, tack Jesus. Och han också. Ja, tack Herre. Ja. Det är löst. Vi har varit i samma båt, Anna. Ha det gott. Ha det bra. Men ska jag ta med Dan någon dag? Ja, gör det. Ja, I love you. Speak, I love you, Sus. I love you. I love you, Sus. I love you, Sus. Hallelujah. I love you. Som säger till mig, omvänd dig och din synd. Jag är stolt att följa en Gud som inte säger till mig, hata dem som hatar dig. Utan min Gud säger, älska dem som hatar dig. Be för dem som förföljer dig. Och, vad är det så? Vänta lite. Jag är stolt över att du har en Gud som hatar dem. Jesus, jag befaller befrielse över dig. Jag befaller befrielse över dig. Jag befaller befrielse över dig. Jesus namn, bli fri. Bli fri. Du kan bli fri, Jesus namn. Jesus namn.
finns inte en plats här. Jag börjar på vår Gud. Jesus namn. Jesus namn. Du kommer bli fri. Du kommer bli fri i Jesus namn. Så det är Kristi blod. Kan vi göra det? Jag sätter det Kristi blod över dig. There's no one like you, Jesus. No one like you, God. You alone are worthy. We call your name, Yeshua. Det är helt hela. Han var utan det. Jag bara, men det är Jesus som har delat det. Han var ju muslim. Jag säger han, bror, be för min rygg. Skicka honom med min rygg. Jag var inte längt eller längre. Jag bara, nej, gifte man det. Jag bara, okej. Så nedan så jag lägger handen. Jag bara, i Jesus namn jag faller varje smärta och vika. Så direkt när jag säger så, så kollar han på mig. Så han börjar svära. Jag bara, F, jag bara, vad är du? Och när han börjar röra, jag bara, och jag håller på kamera. Jag har vittnet. Jag var bror för att filma dig så du berättar. Så mitt vittnes Bertz finns på min YouTube kanal. Han har lagt upp det. Jag har lagt upp det. Du måste kolla. Alltså han var helt chockad. Han var muslim. Och sen vet du vad jag sa till honom. Om Jesus är bara en profet. Hur blev du helad? För jag bara, blev du helad i Mohammeds namn? Han bara nej. Blev du helad i Islams namn? Han bara nej. I vems namn? Och jag i Jesus namn. Så jag bara, visst är han mer en profet? Han bevisar själv. Halleluja! Underbart!